plugget online. Idag handlar det om algebra och förenkla uttryck. Det kan vara lite frustrerande för att man liksom räknar inte ut någonting, utan det handlar om att sortera och snygga till ett uttryck som det här. Då ska vi se hur man kan göra. Här ser vi att vi har ju x-termer, vi har någonting med y, vi har flera x-termer, y, och vi har vanliga siffertermer. Och då är det så här att man ska sortera dem så att man lägger liksom x-termerna för sig, y-termerna för sig och siffertermerna för sig. Om vi börjar med x-termerna så brukar jag ringa in dem så här så att man håller reda på vad man håller på med. Så 3x, där är det 2x. Och då är det viktigt att få med rätt tecken här. Det är plus 2x, för det där plusset hör till 2x. Det har ingenting med det y att göra faktiskt. Så 3x plus 2x, ja det är 5x. Sådär. Så går vi titta på y-termerna. Börjar vi här så har vi minus 1y där, va? Det är viktigt att få med det minustecknet. Alltså minus 1y plus 2y. Och det blev lite krångligt. Negativa tal igen. Det är ingen fara. Minus 1 plus 2. Minus 1 plus 2. Ja, det blir plus 1, va? Alltså plus 1y där, va? Det är kvar. Då är vi klar med x och vi är klar med y. Då är bara en siffra kvar. Och då är det viktigt att få med också det minustecknet. Då har vi minus 3 kvar som vi bokför här på slutet. Och sen är det klart. 5x plus ett y minus 3. Färdigt.